Jag har gjort det. Okej, någon som vill leka en av mina lekar? Ja! Vad som helst förutom att göra en mumie. Men... Jo, den här leken heter Sätt svansen på den kusliga katten. Känner någon mer att det luktar bränt? Mitt hus! Mitt fladdermus! Det här är så skönt och fridfullt. Det brinner på kaféet! Stopp! Vi måste ringa brandman Sam. Skannar av området. Fritt fram i köket. Stationschef Stil har äntligen gett upp när det gäller äpplena. Ja, han står där, Elvis. Det brinner på en barnfest på Fina Fiskens café. Det brinner på en barnfest på Fina Fiskens café! Lägger ni på golvet! Kryd så lågt ni kan! Kom igen! Be som Penny säger! Dörren är blockerad och barnen är instängda längst in. Elvis, du tar slangen och jag hämtar kofoten. Brandsoldat Sam, luft 100%. Är du klar, Elvis? Jag är klar, Sam! Backa undan allihop! En i taget. Ta min hand och ner med huvudet. Det är bra, Malin. Kom till mig. Var är Sara och James? Alla barnen är ute, chefen. Men håll alla på avstånd tills vi har branden under kontroll. Det här kommer bli jätteroligt. Vänta nu. Var är årorna? Det finns inga. Finns det något annat vi kan använda? Åh! De platta spadarna, de blir perfekta. Oh! Se upp, Herman! Nu tappar jag min paddel. Jag tror att jag kan nå den. Nej, nu tappade jag min. Vi flyttar iväg. Bara en sak att göra. Hjälp! Vad var det? Det är ju Herman och Daniel. Åh nej. Sam, hjälp! Vi driver iväg. Försök fånga repet. Tack så mycket. Tack så mycket. Ni två måste börja vara mer försiktiga. Förlåt, Sam. Farbror Sam, titta där borta. Åh nej, måste släcka den innan den sprider sig. Va? Var är flamdämparna? Vadå? De platta spadarna. Ja, du förstår, så här är det. Vi använder dem som paddlar. Sist vi såg dem så flöt de ner längs floden. Allting är Hermans fel. Jag bryr mig inte om vems fel det var. Om vi inte kan släcka elden så kommer den att sprida sig fort. Inga brutna ben. Den fick sig bara en smäll. Det var väl för väl det. Vad i hela friden är det ni har gjort här? Vi har kommit i form. Jaha, jag hoppas att ni värmde upp innan ni började. Jo, jag... Och ökade långsamt. Det är en skogsbrand nära kvarnen.
Det är en skogsbrand nära kvarnen. Vänta lite. Vart tror ni att ni är på väg? Inte en chans att de kan åka ut och jobba. Men det brinner ju i skogen. Jag är rädd att det är du och jag som får ta det. Va? Oh, ja visst, vi. Jag ska bara hämta min hjälm. Håll er på avstånd allihop. Hjälpen kommer när som helst. Men vad är resten av gänget då? Jag förklarar senare, men vi är här och är redo att hugga i. Okej då. Nu ser vi till att släcka den här branden. Ni två tar vattenslangarna. Jag tar flamdämparen. Sådär. Nu är det jämvikt. Tack, Elvis. Vi har bitarna här tills vi kan skicka tillbaka dem. Ursäkta. En bit till. Lady Puppetas och Herman har ramlat ner i floden. Lady Puffetas och Herman har ramlat ner i floden. Elvis, ta med Saturnus. Korvrullar! Ta det lugnt. Vi ska hitta dem. Jag skickar upp Saturnus nu. Där är han. Herman, ta tag i den här. Hallå, Elvis. Herman är räddad, men jag ser inte hunden. Saturnus har hittat Lady Puffetas. Hon är på väg ut mot havet. Vi hinner inte fram i tid. Jo då, om vi tar en genväg. Var beredd nu, Penny. Hallå, Elvis. Lady Puffetas är välbehållen, räddad och väldigt slickig. Herman, vet du, om ett djur är i fara ska ägaren aldrig försöka rädda dem. Ring alltid efter räddningstjänsten. Och lek aldrig nära vatten om det inte är en vuxen med och håller uppsikt. Förlåt mig. Men du visade omtanke. Du kanske är redo att få en egen hund. Glöm det. Hundar är olydiga. Ber man om en sak så gör de något annat. Och de hamnar jämt i en massa trubbel. Låter som någon jag... Och dörren är blockerad. För många lådor. Jag måste gå upp. Kära någon. Jag har aldrig burit på min bil förut. Men någon gång måste väl vara den första. Det blir trevligt att äta hos Doris. Det blir trevligt att äta hos Doris. Och varför tackar jag ja? Hon gör säkert fyllda paprikor igen. Kära någon! Hjälp! Jag borde nog ringa brandman Sam. Ja, där är ni ju. Hur har det gått? Vi har inte hittat någon. Va? Hittar ni ingen brandpost? Jo, men ingen liten pingvin. Det brinner i snabbköpet och Doris Price och en pingvin är fast på övervåningen.
Det brinner i snabbköpet och... Och Doris Price och en pingvin är fast på övervåningen. Ja, just det. Ellie Arnold, ni tar Venus. Uppfattat, Sam. Penny, Elvis, vi tar Jupiter. Tror du att det kan vara våra pingvin, Sam? Ja, det är ju inte helt omöjligt, Elvis. Mamma! Oroa dig inte, Herman. Sam är på väg. Ellie, vi tar hand om branden. Elvis och Penny, ni räddar Doris och pingvinen. Brandsoldat Simon. Brandsoldat Sam. Lugn, 100%. Det är den lilla pingvinen! Fort nu, Elvis! Hej på dig, lilla pingvin! Han luktar verkligen fisk! Förlåt för att jag inte sa att jag hittade pingvinen. Jag tänkte att han skulle vilja bo hemma hos mig. Man måste veta hur man tar hand om ett djur innan man kan ha det boende hos sig. I ett zoo har alla djuren det nästan som när de lever ute i det vilda. Och de har djurskötare som tar hand om dem. Och jag borde ha varit mer försiktig med mina doftljus också. Och inte blockera dörren med lådorna. Jag är säker på att du inte kommer göra om det, Doris. Du stannar där, Gareth. Eftersom jag är drakonungen vill jag bara lägga till några sista småsaker. Och när drakonungen har en eldsprutande drake blir jag den största konungen någonsin. Skåda! Min drake! Wow! Den är fantastisk! Den är toppen! Den brinner! Va? Och den kommer rakt emot oss! Oh, nej! Den rullar rakt mot stationen! Ja, jag tror jag måste ringa till brandman Sam. En eldsprutande drake har satt eld på Bessys lokstall. Det var något nytt. En eldsprutande drake har satt eld på Bessys lokstall. Min Bessie står i lokstallet. Är hon? All brand är släckt och Bessie är oskadd, chefen. Tack för det, Sam. Ja, Ellie. Jag kom ju inte in i rökrummet idag. Men jag fick slåss mot en eldsprutande drake istället. Just precis, Elvis. Käre värld. Nu skulle jag tro att Herman får sig en rejäl åthutning. Från brandmans hamn? Nej. Mycket värre. Herman Price! Jag kan inte fatta att du nästan satte stationschef Stills Nelly... Jag tror du menar Bessie. Stationschef Stills Bessie i brand! Förlåt mig, mamma. Jag gjorde det inte med flit. Jag vet att det var en olyckshändelse, Herman, men du lekte med tändstickor. Och det är någon... Brandalarmet går och snart har vår son ryckt ut med fart. Ingenting går samfört.
förbi. Vet vart han ska hugga.